Jag letar lika febrilt i stolsfickan framför mig som en rea-shoppare i fyndkorgar. Med svettiga fingrar börjar jag gräva och riva i grannens stolsfickor. Först den till höger, sen den till vänster. Helvete! Inga kräkpåsar. Jag börjar kallsvettas. Går med snabba steg mot närmsta toalett där jag möts av upptaget. Shit! Jag blickar ner i planet och ser att det lyser grönt längst ner i planet. Nu är det fan i mig panik. Jag springer med handen för munnen och lyckas med minsta möjliga marginal träffa toaletten med min spya. Det stinker och jag kräks nästan igen bara av äckelsmaken i munnen. De närmsta 8 timmarna sitter jag hulkar över den här toaletten på en transatlantic flight mellan London och New York. Det verkar som min kropp har gett upp. En vecka med plåtningar, boksigneringar, massa intervjuer, en julturné i Malmö, Göteborg och Stockholm med uppföljande möten i Köpenhamn och London. Ja, det var max för mig. Nu ligger jag krökt som en ostbåge över den vita tronen och tänker på tv-inslagen som ska filmas när jag landar, bloggen som ska uppdateras och att jag faktiskt inte hunnit skriva klart mina texter till Sofies mode fastän jag somnat med datorn på magen sent varje natt. Och så var det ju det här prestigeuppdraget som vinterpratare på självaste nyårsafton i P1 som jag bara inte kunde tacka nej till. Allt känns för mycket. Jag vet inte om jag kommer fixa det här. Det tåras ögonen och jag kräks lite till. Som Rolling Stones just sjöng Start Me Up så är det alltså dags att kicka igång mitt vinterprogram. Välkomna, jag heter Sofie Farman. När jag satt där på golvet på flygplanstoaletten och kräkte så var det en tanke som ringde i mitt huvud. Jag hinner inte med mitt liv. Samma mening ekade i mitt huvud för exakt 1 år sedan. Mitt liv rullade på i Formel 1-tempo. Jag kände att jag inte var chef över mitt eget liv. Varje dag vaknade jag och ville duplicera mig själv. Jag ville skicka en Sofie på en byline-plåtning på Aftonbladet, den andra till morgonsoffan på SVT och den tredje, sprudlande, uppfinningsrika, som pratade citatrubriker. Ja, henne ville jag skjutsa iväg till intervju med Sveriges ledande modemagasin. Något annat som var jobbigt var att folk alltid hade åsikter om mig. Känslan av att bli synad från topp till tå alltid och jämt får det lätt att börja snurra i huvudet. Branschpressen granskade mig och bloggläsarnas kommentarer kunde vara lika taskiga som en mellanstadiemobbares. Och folk på stan visste helt plötsligt vem jag var. Blickarna i kassakön på ICA när jag stod i ett par mysbyxor med yoghurtspill på gick bara inte att undvika. Och det var då jag bestämde mig för att sluta Alfons Åberg snacka. Inget mer jag ska vara. Det behövdes en stor förändring. Jag bestämde mig för att våga chansa, blunda och bara hoppas. Starten på mitt 2009 var som att spela rysk roulette. Och Russian roulette, det är namnet på nästa låt med Rihanna. Take a breath, take a deep. Egentligen så var det ju så att mitt liv såg helt perfekt ut. På ytan. I många ögon hade jag drömjobbet, en arkitektritad lägenhet på Östermalm med en välplanerad walk-in closet, hotellkänsla och designerlampor. Jag hade pojkvän, hund och en dörrmatta som var täckt med roliga festinbjudningar. Men jag sökte efter egen tid, en utmaning i livet och så ville jag strössla min tillvaro med äventyr. Drömmen om ett liv i New York hade bara vuxit sig starkare de senaste åren och så hade jag fått ett otroligt spännande erbjudande. Om jag bara satte min signatur längst ner på kontraktet från bokförlaget så skulle jag få chansen att ge ut en bok 2009. New York-drömmen tillsammans med bokerbjudandet satte igång en förhandling med mig själv. Jag kanske gör bort mig helt. Jag vet inte hur man skriver en bok. Och vad fan ska jag bo i New York? Och vad ska Aftonbladet säga? Och hur ska det gå med min relation om jag drar till New York? Jag hade varit ihop med min kille i 9 år. Han var mitt ankare i livet. Och någon som jag alltid kunde lita på och som gillar att åka utanför pisten precis lika mycket som jag. Skulle det verkligen vara värt att sätta allt vi hade på spel? Ja, det var en chansning. Mitt mellannamn hade alltid stavats trygghet. Okej, jag är en spontan person, men jag gillar faktiskt rutiner. Som att äta samma sak till frukost varje dag. Alltid mellanmjölk med Kellogg's, Redberries och en ostmacka. Prästost ska det vara. Så trygghet var viktigt för mig. Skulle jag släppa allt jag hade byggt upp bara för att jag var less på min situation? I februari vägde plussidan över minussidan på min lista över det här beslutet. Och jag sa högt till mig själv, let's do it! New York, here I come! Yeah.
Det där var Empire State of Mind med Jay-Z. Och den låten vrålar jag högt till på nattklubbarna just nu. Den är helt enkelt New York för mig. Min drömstad, staden som aldrig sover. The Big Apple och världens huvudstad. Kärt barn har ju många namn. Staden med cirka 8 miljoner invånare som borgmästaren Michael Bloomberg bossar över. Och som är världens mest populära resmål. Är alltså numera min bas. Och om vi ska sätta en knappdål på Manhattans karta exakt vart jag befinner mig någonstans, så är det bara att trycka ner nålen på 5:e avenyn och 15:e gatan. Några stilettklacksteg ifrån Washington Square Park och Union Square. Och det är alltså här i min lägenhet som jag spelar in mitt vinterprogram just nu. Så jag tänkte helt enkelt att vi ska gå ut på min terrass. Så ju, nu öppnar jag terrassdörren och så ger vi oss ut här. Det är klarblå himmel och sol och svinkallt. Men från min terrass så kan man se alla gula taxibilar såklart, skyskrapor. Men gud hörni, det här var alldeles för kallt. Nu går vi in igen i lägenheten. Och vänta, ska jag bara stänga här. Så. Och min lägenhet är inte särskilt stor, men det var som sagt terrassen som jag föll för. Mina kläder förvarar jag under min säng till skillnad från en rymlig walk-in closet som jag hade hemma. Jag fyller 30 år, men ibland så känns det som att jag kastat mig tillbaka till 19. Sluter mina bruna ögon på ett sovloft och har ett kylskåp som består av 3 flaskor Corona och en tub Kalles kaviar som jag köpt på Ikea här i New York. Däremot har jag inte samma budget som när jag var 19. Och tur är väl det. Det gäller att jobba hårt, för annars är det lika bra att kryssa över den här stan. Mina ynka kvadrat kostar mig $2,500 i månaden. Och livet här är långt ifrån en restaurangnota på en strandbar i Thailand. Men för mig är det lika overkligt och fullkomligt energigivande att kliva ut från porten varje dag. Se ståtliga Empire State och inse att det här är mitt kontor, mitt liv och mitt alldeles egna äventyr. Jag lever min dröm här i New York, det gör jag verkligen. Men såklart så finns det ju minus med den här stan också. Och en sak som inte är någon resa på rosa mål, det är dejtingscenen. Den kan jag lova er är ruggigt invecklad. Amerikanska killar skiljer sig en hel del från svenska. Och jag har känt mig både blåst och sårad. Men det tänkte jag faktiskt berätta lite mer om när Lady Gaga har sjungit klart Bad Romance.